ta dem nu, för fan! Fan, det är mitten! Det är fyra mot två, de är UG, UG, UG! Alltså, jag ska fan den är mitten, den är UG. Upper mid. Försök att behålla nu, ja, grymt, jättebra jobbat. Gabby. Yes, yes! Var det snyggt, eller? Ja, det var jättenice. Det var jättenice. Ja. Ah! Vi